Varför låter det så mycket här? Sänk ljudet! Varför sänker jag? Jag sänker ljudet åt dig. Så, sträck. Åh, vart är du? Där är det. Vi är framme vid parken. Jag Nej, varför går jag tillbaka? Vart är vi? Oj, vi är vid båten. Var är den? Kan du följa efter mig? Jag följer ju efter dig. Vart är du? Är det här du? Nej, jag har gått vidare. Hallå? Här är jag. Jaha, där. Jag vill åka vattenrutschbana. Nej, innan det ska du följa efter mig. Va? Vi behöver gå. Vi behöver ta vårt hotellrum. Dumma hotellrum. Jag har ingen resväska. Okej, om du vill bara byta till baddräkt. Gå direkt in dit och sen tryck på badbrallor. Tryck inte på bikini. Nej, ska jag visa? Badbrallor? Hon ska ha bikini. Klar. Oh, yeah, jag ska nej. Först, klar. Nej, du vill ha på dig badbrallor. Ja. Badbrallor är bästa. Så kompis, jag är naken. Fast inte i rumpan. Åh, jag vill inte skriva något. Yay, jag ska bada en grej. Bra, jag tryckte på fel grej. Jag ska gå upp för den här dina toppen. Hur långt upp måste man gå? Det är jobbigt. Hur skriver man? Vet du inte hur man stavar? Yay! Jag faller ner i en tunnel. Oj, jag kan inte simma. Vet du vad? Jag kom bara. Jag kunde inte simma. Jag ska gå balansgång. Nej, jag klarar inte balansgång. Pappa, kan du komma? Oj. Klar. Så här skriver man rakt ut. Kolla, vad står det där? Retur. Retur, ja. Och sen, nu skriver man retur. Anton. Kolla på mig. Nu har ni börjat spela in, eller? Ja. Vart är det? Jag kommer. Jag är här i bubbelpoolen. Jag vet vad bubbelpoolen är. Men jag kommer hoppa. Jag ser dig stå still. Okej, vart är du? Jag är här. Där! Nej. Här! Jag är här! Jag är precis bakom dig. Ja, där! Hejsan! Vad har du tänkt? Vad ska vi gå? Jag vill faktiskt ha vanliga kläder på mig nu. Det bara börja om då. Det bara börja om. Nej! Eller jag dog. Nej! Jag ska dö! Okej, jag kommer gå tillbaka och träffa dig. Jag kommer träffa dig. Jag vill inte ha mina badbrallor på mig. Så. Jag kommer. Tänk att vi behövde så. Göra så här mycket bara för att ge dig så du har slutat badbrallor. Det är så trist att ha badbrallor på sig hela tiden när man är blöt. Vänta, kolla på mig. Vart är du? Jag hoppar. Var? Jag håller fast hoppknappen bara. Men jag är inte där du är. Kom in! Just det, jag har inte gått in i den här dumma tunneln. Ser du mig? Ja, jag ser dig. Okej, kolla här. Kolla här då.
Vänta, klar. Klar. Jag ska gå in i den här konstiga grejen. Hejdå. Hej! Kom, vi går och tar vårt hotellrum. Hej. Det börjar bli mörkt. Ja, det är därför vi ska... Det finns sängar i hotellrummet. Vi kan sova. Vad är det? Här. Se det där stora hotellet. Ja, där. Följ efter mig. Ja, jag följer efter. Vi kan ta vårt hotellrum. Vart är du? Ja, du är där borta. Dörren öppnas av sig själv, så du vet. Tror du att jag... Ah, dörren stängdes. Ja, hejsan. Hejsan. Ja, vad roligt att träffa dig då. Ja, jag tar vårt rum. Vi bor högst upp. Ja. Vi har vårt rum högst upp. Då går jag högst. Ah, man stod! Nej, jag ska inte gå ner då. Ja, vilken dörr är det då? Jag är en tjej. Okej, nummer 23 istället. Nummer 23 istället. Ah! En till! Två tjejer här! Jag måste kolla. Där finns ingen balkong. Svante, kom in hit! Du ska inte gå in här. Nummer 6. Gå inte in nummer 6. Nej, jag måste kolla. Jag får kolla på balkongen. Inte på balkongen. Vart? Är den då? Där är inte. Kolla. Yeah. Kolla. Åh nej. Kolla. Du vill inte gå in i nummer 23. Gå inte in i nummer 23. Ew, vad liten den var. Va? Vad liten den var. Vilken? Ah, det är en tjej här. Ja. Var? Vart är den? Vad hände? Doj. Hallå. Det finns faktiskt ingen balkong. Det finns ingen. Jag var med börja om. Kom ner igen och träffa mig. Ah, fort. Jag måste ta. Jag är redan inne. Oj. Kolla här. Jag gick in där. Jag går in där. Kön är borta. Oj. Jag kommer inte gå in i tjejtoaletten. Jag går in i killarnas toalett. Bra! Jag sitter på toa. Du får inte se när jag sitter på toa. Kolla, jag sitter med en tjej. Okej, jag är färdig. Va? Ska du inte torka den snappen? Eller rumpan om du vill bajsa? Nej, jag bara satt där och väntade tills en tjej skulle komma. Hoppa inte ut. Ah, yeah, jag vill nog sova. Åh, den här tjejen har en balkong. En väldigt cool balkong. Ja, nu är det äntligen dag. Åh, bra, du vaknade. Va? Det är dag faktiskt. Jag hoppar på dig. Svante. Jag kommer inte komma. Nej. Vänta, jag måste kolla vilket rum jag är i. Det är nog. Jag är nummer 21. Okej, bra. Gå in och lägg dig. Varför står jag A? Hej, kolla här. Svante, kolla här. No. Jag... Kolla här. Jag ska sova. Kolla vad jag skrev. Kolla vad jag skrev. Svante. Svante! Okej, vad...
Vad gör du? Står du stilla? Hejsan. Vakna. Ja, jag vill inte sova. Vakna, du var tjej. Jag kan inte. Låt mig skriva. Okej, vet du vad? Jag vill inte gå ner på den här dumma trappan. Hej, du får inte vara här. Kolla på mig. Kom till balkongen. Ja, här är tjejen. Jag tar på mig badkläder. Yay! Jag faller ner från balkongen. Hallå, kom tillbaka. Varsågod. Oh yeah. Där är du. Jag ska bara stå. Där är en lång trappa. Oh! Jag är med en röd ruschelkana. Kolla, jag kommer. Vänta. Jag bara bränner på mig. Va? Stopp! Stå still. Nej. Okej, men här du. Jag går upp på den här. Jag har en lite roligare. Jag har en superrolig. Jag är en bil. Jag kan inte klättra upp. Men du åker mycket högre än mig. Kolla här. Bli tål. Stopp. Kolla. Nej, kolla här. Nej, gå ner lite. Och nu kan du se mig. Stoj. Kolla. Jag vill inte göra så. Va? Kolla på mig. Jag sitter falskt. Visa det för dem som tittar. Visa hur jag sitter för dem som tittar. Vart är du? Där är han! Du sitter fast. Han ska bada utan badbrallor. Hejsan. Nej! Jag är redan i poolen. Det är en som ska bada utan badbrallor. Jag vet. Det kan man göra. Och kolla här, vad högt upp jag är. Jag går. Och nu är jag dessutom mycket. Jag har precis gått upp en liten trappa. Jag är fast. Jag är nästan fast. Jag kan hoppa härifrån. Jag är modig. Jättemodig är jag. Vänta. Nej, jag kommer inte träffa bassängen. Vart är du? Jag är på en trappa. Väldigt lång trappa som aldrig tar slut. Kolla, där är du. Hä? Va? Det är ju mig. Hä? Hejsan! Jag missar polen. Nu måste jag gå hela vägen upp igen. Jag har samma sak. Det är superkul. Jag träffar polen. Det är helt enkelt. Vad är det som bunden här? Jag vet inte vad som bubblar. Det var slut idag.